Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av 3S, programmet där vi på Travondens spel tar fram spiken, skrälloppet och chasen inför varje V86 och V75-omgång. Med mig idag för att hjälpa er ta fram de här rubrikhästarna har jag Fredrik Lindman. Hur är läget? Tack, det är bra. Börjar hålla på att återhämta mig här från helgen. Ja, det var väl en hel del att ta med sig där, men vi ska inte ta för mycket i det här programmet, men vi kan väl ta lite om vår spik här. Det var väl inget snack om saken, Diable de Vauvert. Nej, jag tycker nog att jag vill nästan sticka ut hakan och säga att det var helgens bästa häst vi fick se där, Diable de Vauvert. Jag är så säker på att han hade spurt hem det här loppet på söndagen också, som du har kört i alla fall. Det var mäktigt att se en Frida Merick-häst i Harpers där. Få se klassskillnaden på de hästarna och annat vi fått se på liksom europeisk mark. Ja, men precis. Precis. Men som sagt, det här programmet, då blickar vi oftast framåt. Och vi har ju Bjerke här som väntar på onsdagens V86. Det är jackpot, det är 15 miljoner till en ensam vinnare. Eller ATG beräknar det i alla fall. Så att jag tycker vi kör direkt på spiken. Spiken, då går vi ut hårt. Vi hittar den i V86-1 och jag för mig han har varit under rubriken förut. 4, Skate Tricks. Ska du ta lite om den? Ja, jag tror också han har varit någon spiksäker tidigare. Det känns som att han alltid är stor favorit i de här. Ja, det är inte gemensamma omgången nu, för det är bara Bjerke, men i de här V86-omgångarna vi har med Norge. Det är Frode Hamnes häst här som är väldigt bra. Trea senast i Charlottenlund där, det var fyraåringseliten där under Copenhagen Cup-dagen. Vilken stark slutkilometer ändå, en 11 sista kilometer ungefär, trots att han blev avhängd till slut där. Men det var mycket bättre häst än man möter nu. Jag tycker att det var en klart bra insats senast där. Nu är han tillbaka i normal klass. Vi har bilder här på när han startade i den här klassen näst senast och vann väldigt lätt, han var överlägsen. Jag tror att han är överlägsen igen nu när han går tillbaka till sin normala klass. Mm, det är inte fel. Han är väl, har väl en del procent på sig, men vi har ju sett det tidigare. Det spelar inte så stor roll på V86. Det är skrällarna som styr utdelningen. Så att vi tar Skate Tricks, trycker in spiken direkt och går vidare till nästa rubrik, skrälloppet. Skrälloppet hittar vi tre avdelningar längre fram, rättare sagt V86-4, där vi har två betrodda hästar i 5 Levi Power och 8 Gentletron. Ja, med tanke på att det här är skrälloppet så antar jag att det inte är de här vi helst ser först över linjen. Nej, som du säger så är det nästan bara de där två som är spelade där, 5-8. Och båda de har ju lite knepiga lägen, det är lite vingelisk på båda två. Och eftersom i princip ingen annan är spelad bakom, så tycker jag att det luktar lite skräll här. Jag tycker att det är ganska jämn nivå faktiskt på loppet. Det är många som är jämnbra och det är inte alls så att favoriterna kan gå ut och vinna det här loppet liksom med strula inledningar, det tror jag inte. Nej, ska vi ta upp någon som vi tycker är alldeles för lite spelad? Ja, men de här V86-omgångarna brukar ofta handla om Frode Hamre och han har en häst i nummer 7 här, Calhoun. Som vi har bilder här på när han öppnar väldigt snabbt. Han är snabb direkt när bilen släpper och trots att han är på 7 så tror jag att han kommer kunna vara med och köra om de här positionerna längst fram i fältet. Och ja, men då tror jag han blir farlig faktiskt. Jag tyckte han hänger med bra senast, det är lite tuffare gäng från ryggledan på en vettig tid där också. Så att, lite enklare mot nu och sitter bra till direkt, nummer 7, Calhoun. Det är sällan man får Frode Hamre till singelprocent. Precis, han brukar tendens att kunna sätta dit någon sån här lågprocenter också på omgångarna. Det brukar vara skicklig med. Nästan skicklig att sätta dit dem där än favoriterna ibland. Mm. Vi hoppas på dubbelhamre helt enkelt. Och går vidare till nästa punkt. Och det är ju den läskigaste för oss här på Tipstors på Travande Spel. Mm. Det är chasen. Omgångens chas, då är vi i V86-7. Vi ser 21% när vi spelar in här på häst nummer 1, Legend Act. Varför dissar vi denne? Ja, jag tror att han blir lite väl överspelad här. Han vann senast i slingan på en ganska fin tid, men
Det blev serverat. Han satt i kön och sparade krafterna medan de körde nästan 12,5 första kilometern i ledning. Så att det var väldigt överpacat och han kunde sitta bak och spara krafterna. Och fick det därmed ganska serverat. Det blev en liten av en glädjetid som man säger där. Jag tror att han bespelade ganska mycket på just den tiden. Vi har bilder här från när han hade innerspår för 4 starter sen. Vi ser då att han är nära galopp och kan inte öppna särskilt snabbt. Och kusken kan inte köra på hästen här. Och som jag säger, det är nära galopp här. Med tanke på det så får man nästan utgå från att han blir över från start här nu. Och sen måste han ha tur för att vinna. Så att, med tanke på det så är han överspelad, tycker jag. Tycker vi. Mm. Vi har ju, jag kan ju avslöja att vi har en annan tipsätta i 6 Miss Pepper. Men det är ju favoriten i loppet också. Så att, ska vi ta någon annan som kanske är lite roligare som vi vill lyfta fram? Ja, jag tycker den nummer 9 Gold Style har ju varit i Sverige en del också och visa framfötterna. Otroligt speedig och fin häst. Absolut bäst när han får spara liksom speeden och gå i ryggar hela vägen. Så att 9 är nog ganska optimalt för honom och ja, jag tror att Goldstyle blir väldigt svår att stå emot faktiskt om det bara klaffar lite grann under vägen. Ja, betydligt roligare procent i nuläget än 1 då, Legend Act. Absolut. Ja, men vi summerar väl onsdagens 3S så här. Vi går ut direkt och spikar Frode Hamre med häst nummer 4, Skate Tricks. Sen utnämner vi V86-4 som omgången skrällopp där vi framförallt vill lyfta fram Frode Hamre på nytt med 7 Kalhoun. Sist har vi chasen och den hittar vi V86-7 där vi tycker att 1 Legend Act inte motsvarar det spelprocenten visar i chansvärdering. Så vi dissar helt enkelt Legend Act och vill istället lyfta fram 9 Gold Style.